Before ta katten snuddas vid under de första veckorna visas i tabellen. Vi har A där. Skulle räkna hur många gram per vecka har snuddas genomsnitt ökat under hans 12 första levnadsveckor. Så har vi det 12 första ju vi pratar om. Så har vi 12 minus 0 egentligen. Och då har vi 1460 då och sen 80 första år, första veckan. Så har vi 0, 4, 3, 1, dividerar med 12. Så vi förkortar det med 2, förkortar det med 2. Därför det här är utan mina räknare så har vi 6. Sen 14, 670. Eller 1340. 1, 3, 6, 14. Sen dividerar med 6. Kan vi förenkla igen. 2 med 2. Så har vi 335 dividerat med 3. Ja, det är någonting är fel nu. Den här är fel nu. Den här är fel. Ser jag den nu. 1004, det ska vara 8 där. 1460, så 0, 8 ska det vara. Okej. Okay. 8 där. Så har vi 90 där nu. 18, 90. Och här har vi 45. Så har vi 345 dividerat med 3. Så har vi 1, 1 och sen 5 gram per vecka. Är genomsnitt då. Okej, ska vi titta på bestämmer medianökningen under en 2 veckor. 3 veckors period så har vi den här är 280. Skriver vi där. Nej, 380. 380. 460. Okej, och sen den här. 810. Minus 460. 0. 5. Det här är 7. 350. Så har vi 380, 350 och sen har vi 117 minus 810 så 0, 6, 11 då är det 360. Den nästa 1460 minus 1170 så har vi 0, 16, 9 och det här är 290. Så har vi 290 gram då. Sen har vi 350 gram. Sen vi har vi 360 gram. Och sen har vi 380 gram. Vi tar den i mitten. Vi tar med 2. Så har vi 710. Vi tar med 2. Lika med 3. 1 där, 11, 5, 1 där, 355 gram per 3 veckor, det är medianen.